Jag svor ju mycket hemma. Det har jag pratat om där kanske. Nej, jag har aldrig träffat er så mycket förut, men och de hörde att jag svor så mycket, så sa de eller så här, de hörde att jag svor som Dan Bäckman på TV mycket, och jag sa hemma ni får inte svära liksom. Och då sa jag, man får svära i den peruken. Det är liksom svordomsperuken. Och då sa han, var är den pappa? Får vi låna den? Så de tog och lånade den och drog på sig och sa, jävlar fan! Kuken också! Och sen fick nästa låna och så fick de svära av sig lite. Det var väldigt effektivt. Det är ganska bra.